Ja, Linus, du sprang och sprang i slutet och det kändes som att du körde otroligt slut på det där. Hur kändes efter matchen? Ja, det var ett tag sedan jag spelade 90 minuter, så det är jäkligt god känsla ändå, men det var reservtanken. Det är helt klart slut på energi nu, men när man går vidare så är det jävligt skönt. Du, hur ser du på dagens insats från er sida? Nej, men det finns alltid saker som man kan göra bättre, så är det ju. Samtidigt så är det svårt att gå ut och spela en match när man vet att vi klarar oss på kryss. Örebro gör ett tidigt ledningsmål och sen gör vi 1-1, och jag tycker första halvlek har ett jäkla tempo. Det är böljande fotboll fram och tillbaka. Det mattas av lite i början på andra halvlek i 15-20 minuter innan Örebro trycker på med lite längre bollar och tar över. Och vi ligger väl egentligen och försvarar vårt resultat, så att det var en match som hade många olika matchbilder i matchen. Vi hade en del bra sekvenser och hade en del delar av matchen som jag tyckte att vi höll i taktpinnen, och sen hade Örebro också delar. Så att jag tycker att det var en jämn match och var bra fart på den, och det smällde och vi kämpade och krigade för varandra. Så 1-1 var rättvist och det var ett resultat som hjälpte oss. Ja, och 1-1 kommer ju ändå hyfsat nära in på deras första mål. Mm. Och det är du som gör det. Hur ser du på den upprinnelsen till målet? Jag minns inte exakt vad det som hände, men det blir någon sorts duell lite en bit in på deras planhalva, och så sätter jag upp en passning, en brytpass tror jag, upp på Jordan som har en gubbe i ryggen och står och håller emot, och så tror jag att han tar den på två tillslag, och om han inte tar den på ett, sätter ner den bakom backen och jag löper vidare och kommer före backen, och sen tror jag att målvakten tjuvar lite och försöker läsa ett inspel, men jag tycker att jag ser en lucka mot första och skjuter, så jag smiter in, så det var bra. Man känner väl att dagens motståndare var snäppet högre än vanligt? Absolut, det var ju, det är en allsvensk motståndare, och vi mötte Hammarby i Spanien och gjorde det bra. Samtidigt så kanske de hade en sämre dag då, så det här var ju en bra värdemätare. Men det känns som att när vi lägger ner 100% hjärta och själ i matchen som vi gör och krigar för varandra, då kommer vi ta många poäng i allsvenskan i år. Ja, förra matchen så spelade du med Matthew på topp. Idag blev det Jordan. Hur känns samarbetena däremellan? Nej, vi har en tuff konkurrenssituation. Vi har Micke också och Anton också som anfallare. Och det gäller att göra det bra varje träning och varje match man får chansen för att fortsätta spela som alla vill. Så samtidigt känns det som att vi stöttar varandra hela tiden och försöker få varandra bättre. Så att ibland står man utanför och ibland så spelar man. Jag tycker det funkar bra med båda. Det är enkelt att spela med båda. Men det kommer också bli bättre och bättre ju mer man spelar tillsammans. Så. Och jag antar att det känns skönt för din del att du har fått igång ditt målmaskinet, så att säga. Ja, alltså det är klart, det är alltid skönt som anfallare, men jag är väl mer glad att jag känner att jag börjar hitta tillbaka mer och mer till mitt sätt att spela. Men jag tycker att det känns som att jag tar steg i rätt riktning, och det är jag glad för. Det är det viktigaste för mig, att jag känner att jag är på väg tillbaka dit jag vill och kommer jobba stenhårt varje träning och varje match för att nå dit jag vill och hjälpa laget så mycket som möjligt. Sen är det klart att det är alltid skönt att sätta dit bollar som anfallare, men det viktigaste är att laget vinner. Ja, och nu är det ju slutspel i Svenska Cupen som finns kvar. Hur ser ni på det som kommer här framöver? Ja, men det är skitkul. Man vill ta sig vidare från gruppen såklart, och sen kan allting hända. Det ska bli jäkligt kul att få spela kvartsfinal. I en match så kan vad som helst hända, så att det är inte omöjligt att man kan lyckas gå hela vägen. Men som sagt, vi behöver lägga ner lika mycket jobb och lika mycket hjärta som vi gjorde den här matchen för att kunna vinna. Så att det ska bli spännande att se nästa helg. Stort grattis. Tack så mycket. Jag glömmer aldrig när HIF mötte AIK i somras. Jordan Larsson får en perfekt passning, vänder upp och sen sätter han den i bortre krysset. Jag och min bror och min brorson ställer oss upp och jublar tillsammans med alla de andra på läktaren. Detta är ett av mina bästa minnen från Olympia.
Du vet väl att fotboll på Olympia skapar minnen för livet. Skaffa säsongskort för 2016 du också, så missar du inget. Du hittar det enklast på hf.se. Välkommen in!